Låt sista älven som brusar i vår natur brusa allt jämnt mellan fjällar, gran och fur, skaldade Evert Taube. Under hela 60-talet stod striden om Vindelälvens utbyggnad för vattenkraft eller inte. Idag är det nästan glömt. Vindelälven blev till slut en skyddad nationalälv. Det hela började på allvar långt tidigare uppe i Porjus, eller pionjärverken i ödemarken, som det då kallades. Sveriges genom tiderna främsta ansträngning i vattenkraftsbygge som startade i väglöst land redan 1910. Man tämjde de vilda älvarna och med stor ingenjörskonst fick man ut energi. Prestationen i Porjus och Harsprånget är idag svår att förstå. Och visst fanns det många goda skäl till att bygga ut just Lule älv. Men det här är nu länge sedan. I Luleälven produceras idag faktiskt 10% av all el som vi använder, vilket i sig är imponerande. Men det finns också stora problem. Det som ingenjörerna från storstäderna uppfattade som ödemark var nämligen kulturlandskap med betesmark för renar eller transportleder för ursprungsbefolkningen. Där fanns omistliga, unika naturvärden som gick förlorade. Naturens rytm förändrades i grunden. Hela ekosystem blev till elproduktionssystem och livsmiljön krympte. De flesta kraftstationer är fortfarande utan fisktrappor. Det gör det omöjligt för många fisk- och växtarter att fortplanta sig eller spridas. Många kraftstationer använder sig dessutom av nolltappning. Det betyder att inget vatten alls släpps ut i älvfåran. Bygger man ett vattenkraftverk innebär att man tar vatten ur älven och leder det genom en turbin. Om älvfåran blir torrlagd försvinner mycket av växt- och djurlivet. Det finns många vattenkraftverk som inte har regleringsmagasin och som låter vattnet gå direkt genom turbinerna. Då blir inte forsen torrlagd, men även där krävs fisktrappor eller fiskpassage för att minska skadorna på fiskbestånden. Ibland leds vattnet från dammarna långa sträckor i tunnlar eller tuber för att på så sätt maximera fallhöjden ner till turbinerna. Det innebär att vissa älvfåror i princip blir helt torrlagda året runt. I torrfårorna försvinner det liv som är beroende av strömmande vatten. I utbyggda älvar skapas nya artificiella sjöar. Det är översvämmad mark i områden som tidigare till exempel varit boplats eller betesmark. De här uppdämningarna kallas för regleringsmagasin och har få likheter med naturliga sjöar. Vintertid blir de ofta livsfarliga att korsa eftersom regleringen av vattnet ger svag is. I en fritt rinnande älv däremot produceras en mängd så kallade ekosystemtjänster. När vi fiskar lax eller öring i ett vattendrag eller helt enkelt njuter av miljön så upplever vi några av de ekosystemtjänster som älvarna ger oss människor. De här tjänsterna ligger också till grund för den lokala sysselsättningen och den nationella och internationella turismen. Att miljöanpassa vattenflödet i en älv innebär att man försöker efterlikna de naturliga flödena. Man kan också bygga fler passager eller fisktrappor runt kraftverken. Allt handlar om att hitta rätt kvantitet, kvalitet och timing av vattenflöden för att försöka återskapa delar av de fungerande ekosystem som fanns tidigare. Idag diskuteras alternativ som kan innebära att vissa vattenkraftsdammar och anläggningar till och med skulle kunna rivas. Det skulle också kunna vara ett sätt att återskapa biologisk mångfald, speciellt i områden med höga naturvärden. Idag får vi ut stora mängder förnyelsebar el av älvarna.
Ungefär 45% av all el vi använder idag kommer från vattenkraften. Dessutom fungerar älvkraften lite som ett batteri till den lynnigare vindkraften. Så med vatten och vind kommer Sverige närmare ett helt förnyelsebart elsystem. Vattenkraften byggdes med de bästa intentioner och med den kunskap som fanns vid förra seklet. De avvägningar som gjordes då lever kvar idag. Medan andra industrier och verksamheter successivt anpassat sig till skärpta regler drivs nästan alla vattenkraftsföretag med tillstånd enligt 1918 års vattenlag. Det finns över 2000 kraftverk i Sverige. Många av dem är gamla och behöver renoveras. I samband med renoveringen går det ofta att effektivisera elproduktionen och då kan vi få ut mer energi med samma mängd vatten. Miljön i många av våra strömmande vatten kan alltså bli bättre utan att samhället förlorar så mycket energi. Men vattenkraftsföretagen har allt för länge sluppit hårda miljökrav. För att miljöförbättringarna ska bli verklighet behövs det kraftfulla juridiska och ekonomiska verktyg. Och nu ökar kraven på att även vattenkraftsindustrin ska leva upp till miljöbalkens hänsynsregler och EU:s direktiv. Det handlar om allt ifrån vattenkvalitet till att säkerställa att vattenkraftbolagen tar ansvar för sin miljöpåverkan och betalar för förbättringarna. Och samtidigt ska se till att vi förlorar så lite kraft som möjligt. Sedan mitten av förra seklet har mycket förändrats. Vi vet att vi måste minska vår klimatpåverkan. Vi börjar också förstå vad vi offrat i form av unika naturvärden. Förlusten av den biologiska mångfalden är minst lika alarmerande som klimathotet. Vi behöver hantera både klimathotet och hotet mot artrikedomen och inte ställa de här utmaningarna mot varandra. För att göra vattenkraften hållbar för framtiden krävs en dialog mellan de som drabbats och kraftbolagen. Samtidigt måste vi värdera miljönyttan med klimatvänlig el. Det är alltså viktigare än någonsin med ett modernt regelverk. Den framåtanda som genomsyrade arbetet med att bygga ut de första älvarna behöver nu återuppväckas för att på ett klokt sätt återställa delar av det som gått förlorat. Budskapet i Taubes änglamarksvisa är fortfarande aktuellt och angeläget. Svensk vattenkraftsindustri var förra seklet pionjärer inom teknik och effektiv elproduktion. Nu krävs rätt spelregler så att Sverige även kan bli en föregångare inom miljövänlig vattenkraft. En vattenkraft som visar hänsyn till allt liv som finns i våra strömmande älvar. Vi har den kunskap och teknik som behövs för att fatta kloka beslut för en hållbar framtid.